Mitt namn är Linn Sevefjord och jag jobbar med affärsutvecklingen på Cascade Drives. Jag heter Daniel Axelsson och jobbar med produktutveckling på Cascade Drives. Din görrörelse. Detta återfinns i nästan alla typer av industrier och maskiner. Det har en stor inverkan på processers cykeltid, energieffektivitet och operativa kostnader. Det kan handla om allt från små precisionsrörelser till att lyfta stora container. Vår produkt kan göra denna linjärrörelse snabbare och effektivare med minst 20%. Det vi erbjuder finns det ingen annan idag på marknaden som klarar.